Alla forskare är idag överens om att invandringen till Sverige inte är lönsam ekonomiskt. Ändå försöker politiker fortfarande uppfostra svenska folket till att tro att invandringen är lönsam. Men om invandringen är lönsam, varför blomstrar då inte utanförskapsområden som Rosengård och Rinkeby? Du vet, i många länder är det liksom främmande, det är spännande, det är bra, det skapar dynamik, det skapar kreativitet, det skapar motsättningar och utveckling. Men vi är alla bajsnödiga i Sverige, vi gillar inte det, vi vill bara att alla ska tycka likadant. Det är exceptionellt märkligt till och med den typen av kollektivt skuldbeläggande är ganska osmakligt faktiskt, tycker jag. Invandringens misslyckande beror alltså på att svenska företagare är rasister. Granskning Sverige får Folkpartiets erfarna ledare att både irra bort sig till istiden samt tappa fattningen. Ja, sen 10 000 år sedan inlandsisen försvann så har Sverige varit ett land som har tagit ut invandrare. Nej, det där är för dum fråga för att jag ska svara på utan. Men det, jag har inga lust att svara på mer frågan. Jag vill svara, men det får vara frågor som går att svara på. Då. Det här är Granskning Sverige. Jag heter Johan Andersson. För några veckor sedan kom Postkodlotteriet och Margot Wallström ut med en debattartikel i DN. Rubriken var "Vi punkterar de vanligaste myterna om invandringen". Grundtemat i debattartikeln var att visa att invandringen inte är en belastning utan en tillgång för Sverige, både ekonomiskt och kulturellt. Stämmer det, som man hävdar i detta upprop, att det är en myt att invandringen är en nettokostnad? Vi ringer Postkodlotteriets mångfaldsambassadör Leo Razak. Alltså, jag är ju inte heller expert, jag vet inte. Jag är ju lekman ändå på området. Det här är så jävla virrigt. Men det är klart att det finns ju någon form av sanning i att personer som kommer hit från andra länder kostar nu. Mm. Och jag tror liksom inte, jag tror i grunden att den där retoriken att man säger det bara kostar, det bara så det handlar om att man har främlingsfientliga liksom åsikter, och så vill man liksom baka in det i något argument som känns så här, ja men det här liksom, det bara kostar, det är så jävla fjantigt alltså. Det är så jävla svenskt. Leo Razak, som själv har en pappa från Bangladesh men som är uppväxt med en svensk mamma, har utsatts till ambassadör för Postkodlotteriets mångfaldssatsning tillsammans med Margot Wallström. Lars Jansson, universitetslektor i företagsekonomi, har kommit fram till att invandringen kostar Sverige 267 miljarder kronor om året. Andra forskare har kommit fram till lägre siffror. Men hur kan man hävda att invandringen är lönsam när samtliga seriösa forskare beräknar miljardförluster? Leo kommer i stämning av den här frågan. Det finns inga tvivel på att mångfald berikar. Att sitta och vara likasinnade och alla ska tycka likadant, det kommer aldrig utveckla någon. Jag menar det här, jag tror i grunden, det blir som vi tror att det ska bli, som med allt. Tror vi att det ska bli dåligt, då blir det dåligt. Tror vi att det ska bli bra, då blir det bra. Så i grunden så håller vi på liksom, det finns en bra engelsk fras: belief, behavior, business. Och vad vi håller på nu med, det är så här behaviors. Hur beter de sig? Hur ska de göra? Vad ska vi göra så här? Ska vi göra så här? Ska vi göra så här? Men alla är bara så här, åh, det kommer aldrig funka. Och det är för att vi inte har rätt trosatser. Vi tror liksom inte på det. Så vad vi behöver i grunden, vad du är, vad jag är, vad folk borde vara, det är så här chief belief officers. Springer ut och align belief på folk liksom. Gör så här, det här funkar, det här tror. Men det finns inte så många sådana ambassadörer. För det är inte så många som tror på det i grunden.
2011 hade Folkpartiets integrationsminister Erik Ullenhag en debattartikel i Svenska Dagbladet som hade titeln Myterna om invandring på nätet måste bemötas. Man kan se vissa retoriska likheter mellan dessa artiklarna. Man komponerar ihop främlingsfientliga argument som ingen står för i stil med alla invandrare lever på bidrag, för att sedan bemöta dessa argument med siffror och hänvisning till internationell forskning. Den taktiken gör till exempel Sverigedemokraterna ovilliga att bemöta påståendena. Hallå? Granskning Sverige kan dock avslöja att denna metod inte är någon ny företeelse. 1977 uttalade sig folkpartiledaren och den blivande statsministern Ola Ullsten så här under rubriken Ullsten fruktar för framtiden. Rasproblem hotar Sverige om vi inte blir toleranta. Vi ringer och läser upp artikeln för Ola Ullsten. Ola Ullsten knyter näven och säger: Skriv i din tidning att 1. Våra invandrare inte är en belastning utan en tillgång för Sverige. Vill man se det krasst producerar de faktiskt mer än de konsumerar. 2. De missbrukar inte socialhjälpen. Och 3. De har högre arbetsintensitet än vi svenskar. Det är bra svar, alla tre. Det står sig idag också. Men står sig verkligen Ola Ullstens påstående än idag? Vi frågar om hur han tänker kring det första påståendet. Inte en belastning utan en tillgång. De producerar faktiskt mer än de konsumerar. Alla människor är en tillgång. Det är själva värdegrunden för mitt sätt att se på politik i alla fall. Men att de producerar mer än de faktiskt konsumerar, det kan väl inte stämma? Det gör de säkert. Det gör de flesta människor överhuvudtaget. Är invandrare en tillgång eller belastning för det svenska samhället? Siffrorna pekade redan tidigt på att det var en belastning. Idag är alla forskare överens om att det är en belastning. Ändå har många politiker och opinionsbildare bestämt sig för att invandringen är en tillgång oavsett vad statistiken säger. Är invandrarna en tillgång för Sverige? Vi frågar Sverigedemokraternas ekonomiexpert Oskar Sjöstedt. Sysselsättningsgraden i den här gruppen måste upp till åtminstone 72% enligt professor Jan Ekberg, expertgruppen för studier och offentlig ekonomi. Och dit uppkommer man alltså inte ens oberoende av hur lång vistelsetid du har i landet, så kommer det inte upp till den nivån idag. Okej. Vet du ungefär vad det ligger på för procent? Nyanlända de första åren i landet så ligger den alltså under 40% sysselsättningsgraden. Sen ökar den då lite grann beroende på hur länge du har bott i landet. Men oavsett hur länge du har bott i landet, alltså även 20 år om redan till, så ligger du fortfarande under den här break-even-nivån så att säga. Ola Ullsten hävdar att invandrarna har högre arbetsintensitet än svenskarna. På den här punkten blir statsministern lite mer pressad. Ja, det är kanske lite generaliseringar, men det är att de har en hög aktivitetsnivå. De är företagsamma, det kan man ju se om man går omkring på stan. Det är många verksamheter som drivs med hjälp av människor som är födda någonstans i Sverige. Men varför finns det då överhuvudtaget problem med utanförskapsområde? Om de är företagsamma. Ja, vem har sagt att det är ett problem? Ola Ullsten hänvisar till vad man ser på stan och att det inte finns några problem med utanförskapsområden. Vad säger då Sverigedemokraternas Oskar Sjöstedt om detta? Ja, arbetsintensitet är lite oklart begrepp vad han menar där. Om man menar liksom antal arbetade timmar. Det man brukar titta på, det är ju sysselsättningsgrad såklart. Och där, är det ganska kraftiga skillnader. Tittar på utomeuropeiska invandrare så ligger de på första åren i landet på sysselsättningsgrad på 37,7%. 37,7% är alltså väldigt, väldigt lågt. Inrikesfödda ligger ju 80+. Då. Och den här siffran, 37,7%, den blir ju lite bättre. Men den kommer ju aldrig upp ens i närheten av nivån för inrikesfödda. Utan det finns ett gap där på
ungefär 20 procentenheter mellan gruppen utrikes och inrikesfödda. Finns det ändå någon substans i den upplevelse som Ola Ullsten har efter att ha gått runt på stan? Han har ju rätt i att man kan se hur många till exempel pizzerior och kebabställen drivs av invandrare. Oskar Sjöstedt igen. Generellt sett så går det sämre för utrikesföddas företag än vad det går för inrikesföddas företag. Det är heller inte vanligare att utrikesfödda startar företag än inrikesfödda, utan det är exakt lika vanligt. Jag har inte sett några studier, som gör gällande att man jobbar längre dagar. Det är ju ganska, även om det ser ut som i praktiken överallt, så är det ganska klart reglerat i svensk arbetsrätt hur mycket man får jobba och så vidare. Det här är Granskning Sverige. Hur förhåller sig Folkpartiet idag till att Ola Ullsten hävdar att invandringen är en vinst för Sverige? Vi ringer Christer Nylander, en av Folkpartiets viktigaste ideologer som bland annat lett arbetet med att ta fram partiprogrammet. Jo, men det är klart att det finns kostnader också, men vinsterna är mycket större än kostnaderna. Men vad är nettosumman? Han menar ju på att det är en vinst, kan man säga. Ja, jag menar också att det är en vinst. Hur stor är den vinsten? Ingen poäng. Folkpartiet anser, trots att det råder konsensus bland forskarna, att invandringens ekonomiska vinster är större än kostnaderna. Man har dock ingen aning om hur stor vinsten är. Ingen forskare har heller kunnat visa hur stor vinsten i sådana fall skulle vara. Ändå upprepar Folkpartiet att invandringen är en vinst. Vi frågar Christer Nylander, hur kan han veta att det är en vinst med invandring om man inte har några siffror till stöd för sitt uttalande? Ja, man kan väl se på forskning på lång sikt att de länderna som har varit öppna för invandring och utvandring, det är de länderna som har gått bäst i världen. Det är de som har starkast tillväxt. Och man kan väl också räkna på fingrarna att det kommer en tjej hit i 11-årsåldern för utbildning till hon är 20, så är det 9 år. Om hon sen får arbeta i 40 år, så är det klart att de 40 årens bidrag till svenska samhället överskrider med stor summa de 8 åren av utbildning. Granskning Sverige får alltså till svar att Folkpartiet kan räkna ut invandringens vinst genom, citat, att räkna på fingrarna. Men det är alltså klart att Ola Ullsten har rätt när han säger att invandringen är lönsam för Sverige. Ja, den sammanlagda historiska erfarenheten tyder på att ett land som är öppet vinner på det. Ja, vilka länder är det man tänker på när man... Ja, du sa säkert, men nu måste jag faktiskt avbryta. Okej, jag får bara ställa en snabb sista fråga. Men varför finns det då utanförskapsområden där invandrarna är överrepresenterade bland befolkningen? Det är ju till och med Folkpartiet själva som uppfunnit begreppet utanförskapsområde, även om Ola Ullsten inte gick med på att det fanns. Istället för att svara på frågan kommer Christer nu fram till att det inte finns några invandrare alls, eftersom alla är invandrare med lite perspektiv. Ja, sen 10 000 år sedan inlandsisen försvann så har Sverige varit ett land som har tagit emot invandrare. Men det blir lite konstigt resonemang att kanske gå tillbaka till isåldern. Ja, men när vill du börja? För det tar 1600-talet, så var ju invandring av valoner det viktigaste som gjorde att svensk gruvnäring växte. Eller tar 1800-talet, så var ju invasioner, så kom människor som invandrade till Sverige, till exempel till Göteborg, väldigt avgörande för vårt välstånd. Så att det, oavsett vilken tidsepok du väljer, så har ju invandringen varit positiv för Sverige. Men och Sverige har varit ett öppet land. Alltså valonerna var 2000. Det är ju lite skillnad mot de siffrorna vi har idag, va? Ja, absolut. Men det spelar väl ingen så stor roll. Utan... Sammanfattningsvis så menar Folkpartiet, trots forskarnas beräkningar, att invandringen är en vinst. Eftersom det alltid har varit en vinst i alla andra länder. Samtidigt är ju alla människor invandrare. Det finns två förklaringar till dessa underliga svar. Kanske har Folkpartiet aldrig debatterat de här frågorna.
och därför inte riktigt har utarbetat några genomtänkta logiska svar. Eller så har Folkpartiet infiltrerats av diktaturliknande element som inte vill föra öppna samtal med sina politiska motståndare och är, som Sverigedemokraterna hävdar, ett svenskfientligt parti. Det här är Granskning Sverige. Mm. 1977 drabbades Södertälje av så kallade raggarupplopp. Svenska raggare och assyriska invandrare rök ihop. Detta fick det internationella magasinet Time att skriva så här: Sverige kommer inom ett par decennier att drabbas av en social bomb. Detta kommer ske när dagens många invandrarbarn blir vuxna och ställer krav på det svenska samhället. Granskning Sverige har rotat fram en gammal tidningsartikel där Ola Ullsten kommenterade den här artikeln i Time och hade dessutom hittat en lösning på problemet. Jag ska ta mig an den krävande uppgiften att lära svenskarna att tolerera och acceptera invandrarna. Vi antog att Ola Ullsten inte mindes att han sagt det här i tidningen. Så vi ställer en generell fråga. För att ett demokratiskt samhälle, är det att man ska ta upp de åsikter som finns i samhället nu? Eller har det demokratiska samhället en skyldighet att utbilda folk till värderingar som de inte har? Det senare är bara att omskrivningar av vad diktaturer ägnar sig åt. Ja, för i den här artikeln så står det så här: svenskarna måste upplysas om och om igen så att invandrarna med sina annorlunda kulturtraditioner och livsstilar blir accepterade på jämlik basis. Ja, vad är det för fel på det, va? Det innebär att du tog ju på dig uppdraget att förändra svenskarnas attityder. Vi vill sprida upplysning om hur det faktiskt behåller sig. Vi frågar Sverigedemokraternas Oskar Sjöstedt vad han tycker om att Ola Ullsten beskyller integrationsproblemen på svenska folket. Ja, det är lite märkligt. Den typen av, eller lite märkligt, det är exceptionellt märkligt till och med, den typen av kollektivt skuldbeläggande är ganska osmakligt faktiskt, tycker jag. Det har vi ju fått se exempel på ganska många gånger faktiskt. Är invandrarna diskriminerade på arbetsmarknaden på grund av rasistiska företagare? Oskar Sjöstedt igen. Alltså, obenägenheten att liksom vilja se verkligheten för verkligheten, utan att man kommer då med först de här försöka hitta på sakargumenten. Men så här är det ju inte, utan det här tjänar vi på egentligen. Sen blir man motbevisad. Och det gör vi inte. Då hade tydligen rätt att det här kanske vi inte tjänar på. Men anledningen till att vi inte gör det är för att svenskarna är rasister och inte släpper in de här människorna på arbetsmarknaden. Så blir det då skuldbeliggande av framförallt svenska företagare. Det verkar som Folkpartiet och hela etablissemanget tillsammans intagit en position där allting är svenska företagare, svenska folkets och vita män i allmänhets fel. Ingen skugga ska någonsin falla på politiker, journalister eller några invandrare med mörk hudfärg. Varför är det egentligen så här? Postkodlotteriets mångfaldsambassadör förklarar varför svenskarna ska acceptera invandringen. När vi koloniserade världen så var det välbärgade personer som gick in i fattiga människors länder och i princip våldtog, mördade och slavade med folk. Nu är det väl dags att ge tillbaka lite grann, tycker man enkelt kan säga. Svenskarna har alltså en kollektiv skuld baserad på vår gemensamma hudfärg med till exempel engelsmän och fransmän. Och kolonialismen är förklaringen till problemen i världen idag, enligt Leo. Ska saker som hände för mellan 100 till 500 år sedan på andra sidan jordklotet behöva ligga dagens svenska till last?
Eller är det kanske bara ett sätt för etablissemanget att dölja det som Sverigedemokraterna kallar för svenskfientlighet? Leo Rassak på Postkodlotteriet berättar slutligen för mig hur han tycker att jag som lärare ska bemöta barn som inte tror på fri invandring och mångfald. Du vet, i många länder är det liksom främmande, det är spännande, det är bra, det skapar dynamik, det skapar kreativitet, det skapar motsättningar och utveckling. Men vi är alla bajsnödiga i Sverige, liksom. Vi gillar inte det. Vi vill bara att alla ska tycka likadant. Och jag äcklas nästan av det. Får man väl säga. Mm. Jag menar, om du inte kan argumentera för det påståendet, då får du fan bättra på det liksom. Får stå på det också. Var inte vek. Det är viktiga grejer. Du måste ta tydlig ton. Jag kan inte hålla på hela tiden. Gå in och se vad snackar ni om. Vad är det för någonting det här? Det här är Granskning Sverige. Jag heter Johan Andersson. Mm.